Inom region Stockholm använder ungefär 125 000 invånare förbrukningshjälpmedel i hemmet. Via enheten förbrukningshjälpmedel i hemmet kan du beställa uttag av förskrivna hjälpmedel för inkontinens, diabetes, näring, kompression och förband- och sårvård. För att du ska kunna beställa ett uttag av hjälpmedel måste först en förskrivare göra en förskrivning. En förskrivare kan bland annat vara en distriktssköterska eller dietist. Kompression och förband och sårvård beställs i samband med förskrivningen. Övriga hjälpmedel beställer du själv. Det enklaste sättet är via e-tjänsten på 1177.se. Du loggar in med ditt personnummer och bank-ID. Välj övriga tjänster. Och därefter hjälpmedel. Sen kan du själv se dina förskrivningar och hur många uttag du har kvar. Det är säkrare att beställa via 1177 eftersom att du själv kan fylla i din aktuella adress, telefonnummer och eventuellt portkod. Det är också snabbare då ditt uttag registreras direkt. Om du inte har möjlighet att beställa via 1177 kan du skicka in en beställningstalong. Kryss alltid vad du vill ha på talongen och tänk på att inte skriva något annat på den då de skannas in. Tänk på att alltid fylla i aktuellt telefonnummer och om du har en portkod, skriv alltid in den. Viktigt att komma ihåg är att det finns en spärr för hur ofta du kan göra en beställning. Även här är det olika beroende på hjälpmedelskategori. En förskrivning är som ett recept och har en viss giltighetstid. Diabetes 1 år, näring 6 månader, inkontinens 1 år. Om behov kvarstår behöver en ny förskrivning ske. Vissa hjälpmedel har en patientavgift. Den är olika för olika hjälpmedel. Inkontinens, 200 kronor för en 12 månaders period. Frikort gäller och avgiftsfritt för alla under 18 och över 85 år. Näring, avgift per månad, 300 kronor kosttillägg till dagliga måltider, 850 kronor halv måltidsersättning, 1700 kronor hel måltidsersättning. Diabetes är avgiftsfritt. Kompression, 300 kronor per 6 månader. Specialbandage, 300 kronor per 3 månader. Förband och sårvård, 200 kronor per 3 månader. Om du har några frågor är du välkommen att kontakta vår kundtjänst på 08 123 366 50. Eller skicka meddelande via e-tjänsten på 1177.se. Eller mejla oss på fhh.sll.se. Och tänk på att inte mejla några personuppgifter.